Polisen söker efter flera beväpnade personer som rånade en restaurang och misshandlade personal på Södermalm i Stockholm i förmiddags. Därefter flydde rånarna från platsen och polis och ambulans larmades också till platsen. Polisen fick in larmet om rånet klockan 20 över 10 i morse då personal på en restaurang på Hornstulls slog larm om att ett väpnat rån ägde rum. Enligt polisens hemsida så sattes en hundpatrull in i sökandet efter rånarna som ska ha flytt i riktning mot Reimersholme, också det på Södermalm i Stockholm.